Hej! Välkommen på Pingstandakt. Jag ska ringa i klockorna. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Jag ska tända ett ljus. Jesus Kristus säger, jag är världens ljus. Och Jesus säger till sina vänner, ni är världens ljus. Gud är här, vi är här, nu är livet nära, jag är här. Du är här, Gud vill vi nu ära. O, du skapelsens källa till varons djup, när varons mysterium du är här. Gud är här, vi är här. Nu är livet nära, jag är här, du är här, Gud vill vi nu ära. O, du Jesus, mästare och vän, som vandrar med, som är vägen, du är här. Gud är här, vi är här, nu är livet nära, jag är här, du är här, Gud vill vi nu ära. O, du heliga ande, visdomslek, gudomlig glans och hjärtats glädje, du är här. Gud är här, vi är här, nu är livet nära, jag är här, du är här, Gud vill vi nu ära. Jag läser ur Jeremiabokens 31 kapitel, en pingsttext. Detta är det förbund jag ska sluta med Israel när tiden är inne, säger Herren. Jag ska lägga min lära i deras bröst och skriva den i deras hjärtan. Jag ska vara deras Gud och de ska vara mitt folk. De ska inte längre behöva undervisa varandra och säga, lär känna Herren. Ty de ska alla känna mig, från den minste till den största, säger Herren. Jag ska förlåta dem deras skuld och deras synd ska jag inte längre minnas. På pingst
firar vi Guds heliga ande. Ande, det låter lite som andning. Och det är faktiskt så att vår andning berättar ganska mycket om hurdan Guds ande är. Gud är nära. Precis så nära som varje andetag som jag tar. Och Gud ger liv. Precis som jag behöver andas för att kunna leva. Vi kan inte hålla fast i Gud. Precis som man inte kan hålla andan. Åtminstone inte hur länge som helst. En liten stund kan man hålla det, men sen måste man andas ut igen. Eller andas in. Och så är det hela tiden. Vi andas in och andas ut. Och andas in och andas ut. Att ta emot och att ge. Så är också Gud. Gud är överallt där vi älskas, där vi tar emot Guds kärlek och där vi ger kärleken vidare. Och vi älskas och vi ger kärleken vidare. Precis som i andningen när vi andas ut och in och ut. Nu ska vi läsa en enkel trosbekännelse. Jag tror på Gud, Fadern. Jag tror på Jesus Kristus. Jag tror på den heliga. Upplys mig.
Nu ska vi be så som Jesus har lärt oss. Fader vår som är i himmelen. Helgat var det ditt namn. Tillkomme ditt rike. Ske din vilja så som i himmelen, så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder, så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt, och makten och härligheten i evighet. Vi ber om Guds välsignelse. Herren välsigne oss och bevara oss. Herren låter sitt ansikte lysa över oss och vara oss nådig. Herren vände sitt ansikte till oss och giv oss frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Det var vår andakt. Hej då.